Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Kvickast från början nummer 4, End Over Heaven, till ledning före 3 The Natural, utvändigt 7 Spotlight Vixie. Sedan följer nummer 2, Princess Lamint och 6 Unusual Face. Där har vi 10, Global Best Lover, 1 White Sock. Och så avslutar nummer 5, Cash Wave. Ur den första kurvan så leder nummer 4, End Over Heaven, före nummer 3, The Natural. Tredje häst är 2, Princess Lamint. Första häst är andas på 7, Spotlight Vixie. 500 meter efter en 12,9. Det är favoriten som leder. Nummer 4, End Over Heaven, har i rygg nummer 3, The Natural. Sedan som tredje häst nummer 2, Princess Lamint. Första häst är andas på 7, Spotlight Vixie. Har i rygg 10, Global Best Lover. Invändigt där finns nummer 6, Unusual Face. Sedan avslutar nummer 1, White Sock, och 5, Cash Wave. Samtidigt som 10, Global Best Lover avancerar. Så når favoriten nummer 4, End Over Heaven, fram till 1000 meter efter en 16,5. Vi börjar strax sista varvet. 4, End Over Heaven, nu med 10, Global Best Lover på utsidan. Rygg för ledan för 3, The Natural. Andra på utvändigt nummer 7, Spotlight Vixie. Sedan har vi 2, Princess Lamint, och 5, Cash Wave. 6, Unusual Face, och 1, White Sock. Strax ut på sista bortre långsidan leder favoriten nummer 4, End Over Heaven. Utvändigt finns 10, Global Best Lover. Där bakom är det 3, The Natural, och 7, Spotlight Vixie. Sedan nummer 2, Princess Lamint, 5, Cash Wave, 6, Unusual Face, och nummer 1, White Sock. 550 meter till mål. Hästarna ska strax in i sista kurvan. Nummer 4, End Over Heaven, leder. 10, Global Best Lover, finns på utsidan. Där bakom är det 3, The Natural, och nummer 7, Spotlight Vixie. Sedan 2, Princess Lamint, 5, Cash Wave. Sida vid sida nu, drygt 300 meter från mål. Nummer 4, End Over Heaven, och 10, Global Best Lover. Där bakom finns nummer 3, The Natural. 4, End Over Heaven, utmanas av 10, Global Best Lover. 4, End Over Heaven, med 10, Global Best Lover på utsidan. Lucka också för 3, The Natural. Fortfarande 4, End Over Heaven, 10, Global Best Lover. Här kommer nummer 3, The Natural, också, men det är 4, End Over Heaven.